ljusa sidan av bäcken så ser man faktiskt några abborrar som samlas i åmynningen utifrån fiskarfjärden. Och det är ett tiotal, kanske 20-tal abborrar från ungefär 12-13 cm ända upp till 20 som är faktiskt på väg upp i bäcken. Bäcken som så småningom tar sig upp hela vägen upp till fiskarfjärden. Långt här bakom mig i kallriga naturreservat. Den är egentligen bara bäckfåran som är öppen. Resten av ån, resten av kusten är ju, delar av den fortfarande frusen. Ni ser hur det blänker där borta, isen ligger. Det är bara där ån har runnit ut som det är öppet. Och det börjar bli dags för fiskarna att leta sig upp till och leka de här översvämmade ängarna som finns här uppe. Och jag hoppas att ni kan se de här abborrarna som är där. Simmar sakteligen uppåt. Jätteroligt. Vi har ju röjt där uppe och fräst och höjt vattenytan så det ska bli mer områden för dem att leka i. Så det är jättespännande att följa. Så ta er ut i naturen, kolla i de kustmynnande bäckarna så kan ni börja se fiskar leta sig upp för att komma upp till lekområden.